Jag sitter i Frida och Headlines loge tillsammans med Frida och Headline och BVO. Och jag har fått dem att ta med sig lite personliga grejer som de ska visa för oss. Så jag tänkte att vi bara ska köra. Och vi kan börja med dig, Marina. Vad har du tagit med dig? Jag tog med mig det här ökortet, för jag bor på en ö. Så det är väldigt personligt, just eftersom bor man på en ö så blir hela livet cirkulerar kring det. Liksom. Jag måste åka båt varenda morgon, min egen båt. Och när jag inte orkar eller när den pajar, då tar jag det här. Och det går en färja väldigt, väldigt sällan från min ö. Så att, blir jag lite isolerad. Men det här symboliserar det faktum att jag bor på en ö. Och att det är rätt så jobbigt faktiskt. Men väldigt roligt och trevligt. Du får nästan förklara hur du sköter belysningen när det är mörkt när du åker med din båt, tycker jag faktiskt. För det är en väldigt intressant historia. Ja, just det, jag har inga lanternor på min båt. Jag har pannlampa. Så jag sitter så här. Så att alla ska se mig. Liksom. Grannarna på andra öar tycker inte det är så här helt lyckat. Men jag gillar att leva lite farligt. Lite farligt. Mm. Jag har en champagnekak. Som jag har sparat från mitt bröllop för 6 år sedan. Så att jag gick där och tänkte, jaha, vad ska jag ta med mig? Jag fick inte lov att ta med mig min dildo. Som är, den är också ganska... På grund av den personen som sitter där borta. Nej, men dildon är ju personlig, men den här är liksom... Den har jag haft i 6 år. Och jag, när vi separerade så tog jag den med mig. Ah. Var det du fick då? Alltså? Ja, typ. Jag lämnar allt utom korken. Men sen, nu har den ju kommit in i hemmet igen. Så att nu är vi... Ändå ett. Är det någon annan här som är gift? Men jag har varit 2 gånger. Jag är inte gift just nu. Men fråga om faktiskt. Men Alexander, jag har glömt att jag har skilt mig. För jag skiljer mig hela tiden. I'm not married right now. Jag har tagit med mig det enda fysiska konstföremål som jag själv har tillverkat i hela mitt liv. Jag gjorde en liten ansats till att göra någonting konstnärligt när jag var 12 år gammal. Och då gjorde jag en dinosaurie som jag brände i en lerugn och målade själv. Och den blev sån här. Och sen har jag sparat den efter det och har den stående i min bokhylla in till alla andra troféer som jag samlat på mig genom livet. Som en påminnelse om min kreativa begränsning. Jag är nämligen övertygad om att jag är en väldigt begåvad person och en stor talang som har mycket att tillföra mänskligheten. Men just när det gäller att tillverka fysiskt påtaglig konst så är det inte det min starkaste sida. Så den här dinosaurien står där för att påminna mig om min begränsning, och det är en ganska intressant påminnelse. Det är väldigt symboliskt det här. Det här är kanske ingenting som är väldigt personligt men väldigt viktigt för mig. Och det är att var än jag går så ska jag alltid försöka med mig de här hörlurarna. Så att jag kan stoppa in de här överallt, vare sig det är en stationär dator, vare sig det är en laptop, vare sig det är en MP3-spelare eller mobiltelefon. Men jag vill alltid ha tillgång till musik. Jag vill alltid kunna lyssna på musik. Och ibland så stör man tyvärr människor när man är på ett flygplan eller någonstans. Eller en turnébuss och så vidare. Fast vi nu delar musiksmak. Så det är väldigt skönt att alltid ha tillgång till musik. Mm. Och det här, det är källan. Har du någon speciell musik som du lyssnar mycket på? För det första så är det ju, blir det oftast väldigt mycket demolåtar som vi håller på att jobba med. Så att det tar ganska mycket tid. Men utöver det så är jag en popnörd som lyssnar på allting. Så att säga något specifikt hade varit... Jag tror inte vi har så lång tid. Om vi säger så här då. Vad lyssnar du på senast förutom er egen musik? Ja, senast så lyssnar jag faktiskt på Barry Manilow. Mm. Tips. Jag trodde Frida skulle ta med sig sin dildo, så jag tog med mig kondom. Men nej då. För men det är viktigt en när man använder har... dildo att använda kondom. Det är en kondom som har följt med mig på varje gig faktiskt. Men det roliga är att jag inte har använt den. Så... Mm. No. Jag tror det... Och så kör vi bara... Men grejen är... Nej, men jag tror det är så här lyckokondom. Aha. Det går, ja, för det går bra på varje gig. Men jag måste bara säga, Hellan, du vet att kondomer har utgångsdatum. Har de det? Ja, det är väldigt bra att veta. Ja, men det står inget på den här. Så har du aldrig tittat på förpackningen? Nej, du, det är bara... Var har du fått kondomen från? Det vet jag inte. Men det var någon regnbågsflagga här. Ja, Frida sa att det var från Pride då. Men jag tror alltså, jag har aldrig varit på Pride. Men jag menar, vem som helst kan ju använda en kondom. Ja. Jaha, det var helt fantastiskt. Och jag tror vi slutar där med det här. Gå till Pride, skaffa gratis kondomer och rösta på lördag. Ja, just det, Melodifestivalen, ja, det är det vi är med i, just det. Ja, tusen och Frida. Rösta gärna dubbelt. Frida Headline. Ni kan rösta ett samtal på mig, 10 på dem, tycker jag. Precis. Så att jag inte kommer sist. Mikrofon är bra. Ja.